jag kommer fram till vad det värsta som kan hända är. Det är där va? Ja. Nej, var det där? Ja, precis. Drar man ur den där blir det tyst. I radion eller i hela arenan? Eller vad? Nej, inte i arenan. Det är radion. Om jag drar ut den nu? Ja, ja men inte. Den sitter i, låt den sitta för säkerhets skull. Vi har provat, så rör den inte. Den sabbar är det. Allt. Ja. Och den, om jag drar, skulle sabba det här. Men, nu ska vi uppgradera det här. Nu vet ni, får inte komma hit och göra det här. Pröva inte det här hemma. Nu ska vi se vad det värsta som kan hända i hela arenan. Oops. Följ med.